Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom multiplikation och division av bråk. Ja, jag tycker att vi börjar med allmän då. Som jag har A. Det blev svårt ändå. Dividera med B. Multiplicera med C. Dividera med D. Då har vi A. Då multiplicerar man täljaren för sig och nämnaren för sig. Så till exempel jag har en tredjedel multiplicerad med två tredjedelar till exempel. Så multiplicerar jag ett med två så får jag två niondelar. Ett exempel som många har jättesvårt att förstå är den här tre multiplicerar med en fjärdedel. Och säger de, ja, jag ska multiplicera. Jag hade en elev som gjorde så här. En fjärdedel. Jag ska multiplicera 3 med 1. Och även 3 med 4. Så blev det 3 tolftedelar. Och sen blev det en fjärdedel, säger hon då. Den här är fel. Varför det? Den här betyder att du har 3 stycken. En fjärdedel. Och din logik säger att det måste vara 3 fjärdedelar, inte en fjärdedel. Hur vet jag för att kunna använda den här allmän principen då? Vad du kan göra är att du kan sätta in en osynlig ettan där. Så att du kan fortfarande multiplicera med 3 och 1 och 1 och 4 så blir det 3 fjärdedelar då. Ska vi titta några exempel till? Till exempel, hur beräknas 2 tredjedelar då? Multiplicerar med 3 fjärdedelar. Brukar man 3 fjärdedelar av 2 tredjedelar? Säger man, eller 2 tredjedelar av 3 fjärdedelar. Så den av, ordet av är en less. Uppgifter sen betyder det multiplikation. Då har vi 6 tolftedelar då. Eller en halv. Därför man kan förkorta den med 6. Många elever gör så här. De multiplicerar 2, multiplicerar med 3. Och sen 3 multiplicerar med 4 blir det 2 multiplicerar med 2. Så är det 4 är 2, multiplicerar med 2. Och så dividerar de som är lika från täljaren och nämnaren så blir det 1. Och den här blir 1. Så alltså du har bara 1 kvar där. Det här är 1, där är 1. Där är 1, där är 1. Och sen vi har 2. Så 1 multiplicerar med 1 är 1. Och sen det blir det 2. 1 gånger 1 multiplicerar med 2 blir det 2. Så ni behöver inte förkorta som vi gör det här i första. Men det är upp till er. Om ni tycker att den här är enklare, då gör ni det. Men om ni tycker att den här är enklare, då gör ni det också. I er bok har ni den här. Beräkna A, serien 4 multiplicerar med 2 niondelar. Som vi har sagt, vi har osynlig ettan där, så har vi 8 niondelar. Niondelar kan man säga. B har vi 3 fjärdedelar av 6000. Som jag har sagt, det är 6000 som är av som berättar vad vi ska använda. Då har vi 3 fjärdedelar multiplicerat med 6000. Om ni kan inte se den direkt så kan ni kan ni först ta en fjärdedel av 6000. Så har vi 6000. Dividera med 4. Det kan ni göra där. Då har vi 1 där. Så har vi 20 där. Och 5. 1500 kronor. En fjärdedel. Men vi behöver 3 fjärdedelar. Det betyder. Då har vi 3 fjärdedelar av 6000. Är samma sak
att säga 3 multiplicerar med 1500. Därför att den där 6000 dividerar med 4. Då har vi 4500. Ett annat sätt att göra det är att ni multiplicerar 3 och 6000. Därför att 6000 har osynlig 1 där, som vi har sagt. Så 3 fjärdedelar igen. Jag kan hitta en annan penna så att ni ser skillnaden. Så 3 fjärdedelar multiplicerar med 6000. Det finns osynlig 1 där, så har vi 18000. Dividerar med 4. Och då är ni redo. Ni kan förkorta det med 2. Så har vi 9000. Dividerar med 2. Det vet ni att 9 dividerat med 2 är 4,5. Eller 90 dividerat med 2 är 45. Så vi fick också. Och vi pratar om kronor. Så ni måste skriva kronor. Eller på det här sättet. Så vet din lärare. Du pratar om pengar. Ska ta några till. Den vill inte gå upp, så den här kan vi ta upp. Okej. Vi börjar med beräkna 2/3 av 4/5. Då blir det 2/3 multiplicerar med 4/5. Så har vi 8, inte 6, och 15. En annan, så har vi 5/7 multiplicerar med 2/15. Så har vi 10, vad blir det den här? 6 är det 90, plus 5, 105 tror jag. Så har vi, om vi förkortar det med 5, så har vi 2, 30/5. Eller, som jag har sagt innan, man kan multiplicera dem. 5 multiplicerar med 2 och sen 7 multiplicerar med 15 kan ni faktorisera 5 multiplicerar med 3. Så har ni den här. Kanske den här är fel. 15 gånger 7. 21, 91 ska det vara ju. Nej, 95. 35, nej men det är 105. 15 multiplicerar med 7 är det 5. Ja, 105, det var det rätt. Den här måste vara fel då. Jag ser det någonting är fel här. Ja. Vad blir det? 105 dividerat med 5. Ja, det måste vara 21. Därför jag ser här nu varför det är fel. Så den här blir 2. Och 7 multiplicerat med 3 är 21. Så ni får välja vad ni vill. Det här är stora siffror vi pratar om. Här är det mindre siffror vi pratar om. Det är upp till er. Division då? Vad säger divisionen? Vi har så här. A dividerar med B. Och sen dividerar med C. Dividerar med D. Då gör man så här. A dividerar med B. Och sen tar man multiplikation. Och sen byter man plats på dem. Och så flippar man D. Dividerar med C istället. Så har vi AD. Dividerar med BC. Ska vi ta ett exempel? Till exempel, jag har... Vi kan använda 2/3 då. 2/3 dividerat med 4/5. Så kan vi ha 2/3. Multiplicerar nu, som ni har sett här. 5/4 istället. Så har vi 2 multiplicerat med 5. Sen vi har 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. 4 är 2 gånger 2. Och då stryker jag de som är lika i nämnaren och täljaren. Så har vi 5/6. En annan exempel. Så har vi 4
femtedelar, multiplicerar det en, dividera det med en halv. Då har vi 4 femtedelar, multiplicerar med 2, dividerar med 1. Så har vi 8 femtedelar. Vill din lärare skriva den i blandad form, så du måste ha, vad blir det? 3, nej 1 och sen 3 femtedelar. Så, en till. 2 dividerar med 2 tredjedelar. Kom ihåg att det finns osynlig 1 där. Så du har 2 dividerar med 1, multiplicerar med 3 halv. Som du ser nu, så vi har 2 multiplicerar med 3, dividerar med 1, multiplicerar med 2. De är lika, så strykar vi dem, så har vi 3. Svaret är 3. En annan, så har vi 6 sjundedelar, dividerar med 3. Då har vi 6 sjundedelar, multiplicerar med, det finns osynligt där, så flippar vi en tredjedel. Så har vi 6 är 3 gånger 2. Varför vill jag göra det? Därför jag har 3 där nära. Multiplicerar med 1, så har vi 7 multiplicerar med 3. Så stryker jag de som är lika i täljaren och nämnaren, då blir det 1. Så är det 2 sjundedelar. Eller som sagt, ni kan räkna den som 6 21-delar, 21-delar. Och sen förkorta det med 3, så får ni också den här. Även här kan ni också 6 andra delar, så du kan dividera så blir det 3. Det är upp till er. Hur gör ni? Och jag hoppas att ni lär som någonting. Something. Nästan jag skulle säga. Och jag hoppas att ni kommer att titta också på de som är lite svåra i era uppgifter då i boken. Så lycka till. Och vi ses då.